Det har visat sig att läsa efterblivna artiklar är ett heltidsarbete. Jag var tvungen att sluta jobba helt och hållet efter att ha gått in på Agnes Wolds Twitter. Men nu är jag också inne på Folkhälsomyndigheten. Och det står så här. Förekomst av covid-19 efter vaccination. Okej, det här vill jag veta. Alla vacciner mot covid-19 är effektiva och ger ett gott skydd mot sjukdomen. Okej, så jag låtsas att jag är dum i huvudet och tror på detta trots att det finns bevis som säger annat. Men vi går vidare. Humor me. Allra bäst skyddar vaccinerna mot allvarlig sjukdom. Okej, däremot skyddar inget vaccin till 100%, inte heller mot svår sjukdom. I kid you not, det står så. Så allra bäst skyddar vaccinerna mot allvarlig sjukdom, men inte mot svår sjukdom. Är inte det samma sak? Det är därför förväntat att en del individer kommer att bli smittade trots att de är vaccinerade. Men det står ju så här. Alla vacciner mot covid-19 är effektiva och ger ett gott skydd mot sjukdomen. Det är liksom, det är bara fyra meningar och alla säger emot varandra. Jag tar det igen. Alla vacciner mot covid-19 är effektiva och ger ett gott skydd mot sjukdomen. Allra bäst skyddar vaccinerna mot allvarlig sjukdom. Däremot skyddar inget vaccin till 100%, inte heller mot svår sjukdom. Så ju fler gånger jag läser det här, desto mer efterblivet låter det. Det är därför förväntat att en del individer kommer att bli smittade trots att de är vaccinerade. Så de ger ett gott skydd mot covid-19 och effektiva. Men man kan bli smittad trots att man är vaccinerad. Ger det mig då ett gott skydd och effektivt? Och de skyddar mot allvarlig sjukdom, men de skyddar inte mot svår sjukdom. Va? Men fortsätt skicka de här, det här är skitroligt. Och som sagt, jag har läst upp en del av Agnes Wolds tweets. Och det kommer vara en video på typ 2 timmar. För att det enda hon gör är att säga en sak, sen säger hon en annan sak. Men det kommer bli roligt. Kanske gör flera säsonger av det. Var inte efterbliven.